Jag börjar med fickparkering idag, så jag kommer nog köra det några lektioner till. Ja, så kommer jag hellre, tycker jag också göra farligt schema. Och starta i backe tycker jag göra farligt schema. Ja, jag har inte riktigt startat i backe, det är inte, jag har bara kört till stan. Ja, ja, ja. Men, jo, men det här är backe, man kör där på, jag kommer hellre köra där vid Ribersborg, eller Fridhems. Är det någon backe? Innan hörs det, innan. Ja, alltså jag vet hur man startar en backe, det är ju bara tryck på tagläget. Ja, men det gäller att parera, det vet. En sån, jag tänker åka till Lund och köra en avfart på Lund Södra eller någonting där man stannar. Lund Norra eller backe? Ja, men även Lund Södra, för det är ju den rundellen och den. Ja. Men jag kommer ihåg att jag tränade det här med att starta backe, det var på det här, ja, typ. Kan du vara i närheten när dina föräldrar bodde där? Skål, och grattis på 70-årsdagen. Tack så mycket. Fan vad gött det är att bli lite yngre. Ja, precis. Jag ska precis säga det. Nu känns det inte 49 så här jävla för året i Lund. Nej, jag var 48. Jag känner likheten mellan du och Susanne här. Jag känner den inre paniken. Jag minns att Susanne var väldigt stressad till att få henne för. Jag kommer ihåg när vi träffade, hon bara, jag fyller bara 30 liv. Ja, innan det. Hon har officiellt tagit 41. Vi har inte firat henne, hur är det? Jag var så ute och käkade med dem. Ja, men Björn och jag, Björn och vi ska käka med Susanne. Nej, jag får lite lugn, tänkte jag. Ja, men nu vet jag inte. Jag sa Björn var med och bestämde. Kommer på Nalbot, är ni på Strandhuset? Ja. Vi får skåla igen när vi filmar. Ja, det är alldeles. Helt skål. Ja, och fin skål. Tack Peter Åsa, det var trevligt att se. Detta är ju bland de trevligaste presenterna vi fått. Ja, speciellt alltså, efter. Upplivet så är ju någonting som går utanför det mesta. Ja, och efter den här konstiga perioden. Ja, är det en bild? Man undrar när man får gå och se lite på... Men det går fort på väg också. Ja, det blev 360 grader. Kolla sig. Ja.